Var inte så himla vidskeplig när du skriver. Du behöver inte en viss penna eller sitta på ett visst ställe. Det ska vi prata om i dagens klipp. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! Man har ju talat om fotbollsspelare som är vidskepliga, som måste gå in som nummer tre varje gång när det är match, som måste sitta på samma ställe och som måste sätta på sig höger strumpa först och så vidare. Det är ingen skillnad med författare. Vi är likadana. Och det hindrar oss i vårt skrivande. För om det är så att du behöver ha en viss kaffekopp, om det är så att du inte kan skriva när barnen är hemma, om det är så att du måste sitta i ett visst rum, då har du ställt upp problem för ditt skrivande. Du har inte inriktat på ditt skrivande en massa andra saker till energi som inte har med skrivandet att göra. På det här viset kan du ju faktiskt skjuta upp ditt skrivande väldigt effektivt. Och det kanske är det vi gör egentligen med den här vidskepligheten. Tänk istället så att du kan skriva var som helst. Du kan skriva när som helst. Skrivandet pågår hela tiden. Du ska inrikta dig på, när du har slutat skriva ett projekt så ska du tänka, vad är det för problem jag behöver lösa nu för att gå vidare? Vad är det för problem jag har några scener framåt eller några kapitel framåt? Det ska du fundera över när du inte sitter vid din dator och skriver. Naturligtvis ska du försöka att skriva när som helst rent fysiskt. På din dator, på din padda, med block och penna. Utmana dig själv helt enkelt. Du kan skriva på bussen fast det är trångt, fast massa människor stojar runt omkring. Du kan skriva fast hela familjen är hemma. Tänk på de här som har suttit fängslade och skrivit hela romaner. Och memorerat romanerna till och med. Hindra inte dig själv i skrivandet. Håll inte på att koncentrera dig på massa saker som inte har med skrivandet att göra. Inrikta dig på ditt projekt helt enkelt. En bra sak är att när du är på väg att sluta ett skrivapass, till exempel avslutat ett kapitel eller avslutat en scen, börja skriva nästa scen. Det kan vara en jättedålig inledning, men bara det att du har påbörjat den, det gör att nästa pass blir så mycket lättare. Du vet att det finns en ingång där redan. Nu ska du få göra en övning. Lista saker som du tror du behöver göra innan du skriver. Gå sedan igenom den där listan och se vilka saker som egentligen är nödvändiga och vilka du kan stryka, det vill säga som är rena dumheter. Lista sedan saker du måste åtgärda i ditt liv för att kunna skriva varje dag och skriva när som helst. Hoppas du fick med dig någonting av det här klippet. Du får gärna skriva i kommentarsfältet här nere i så fall. Eller om du inte fick med dig någonting, det är också spännande att höra. Och lycka till med romanen nu.